Ja, Carlos, du fick en halvtimme idag. Hur kändes det när du kom in? Det var kul. Det var kul att äntligen få spela fotboll igen. Det var ett tag sedan. Och jag tycker att som lag så spelade vi bra. Det började lite segt, men vi åt oss in i matchen liksom och vi gjorde det bra. Vad var det som hände där efter 20-25 minuter? Kom ni verkligen in i matchen som du säger? Var ni tagna av stundens allvar innan eller? Nej, det är väl så. Matcherna ser ut lite olika, men det var ingenting vi hade räknat med. Liksom. Vi ville köra på 100% hela tiden och det började släppa efter 20 minuter och sen så fortsatte det bara. Du själv då? Du såg pigg ut? Jo, som jag sa, det är kul att få spela fotboll och det var länge sedan jag längtade till det. Och fantastiskt kul att spela framför den blåa väggen också, blågula väggen. Hur var det? Beskriv mer, liksom. Hur kände ni när ni kom in? Det var ett enormt jubel redan då. Det var fantastiskt kul och det är nog det som utsatt vi har presterat idag i alla fall så bra. Och jag hoppas att det fortsätter så. Du själv då, inför den här matchen så pratade Englands förbundskapten att han fruktade två spelare. Det var Carlos Strandberg och Kristoffer Olsson. Sen fick han reda på att du inte ens var med från start. Jag blev väldigt förvånad. Vad säger du om det? Jag har faktiskt inte hört talas om det här och det är ingenting vi har lagt fokus på. Det är bara att ta dag för dag, match för match. Det är en stor turnering och det är det alla har längtat till. Och det är bara att köra sitt egna spel. Du verkar medietränad. Nej. Men nästa match då, Polen, vill du vara med från start då? Varför ska du vara med från start om du får prata för dig själv? Jag kan bara tala för mig själv så som det säger och alla vill ju spela. Och det är så fotbollen är, men det blir inte alltid som man vill. Liksom. Ibland startar man, ibland sitter man på bänken. Det är bara att köra på sitt bästa och få se hur det slutar. Är ni nöjda med 0-0 mot England? Det var lite surt i början när vi kom in i omklädningsrummet, men sen började det smälta. Och det är en poäng mot England, första matchen i EM. Det är okej ändå. Var det självklart att Linus skulle ta straffen? Han är vår straffskytt, så det var väl självklart. Tack så mycket, Carlos. Lycka till.